när han var i F. Då var det på ett A7 och så var det D-mal och så. Var vi inne om tarmen? Det var F-dur. Det var på ett A7 och så var det D-mal och så A7. Bacchus stor, Distus Celia, där går det hejtel, där ger det blia, och Bacchumen ger full och blöd, och mellan blöa, den ligger bröd, som snart är grädde, och ska talas ut, och stå på snoden, av jordens sju. Sedan går ute och börskortorna mjöl och skjuter nästan väl Backefjör att unga kameran med nöjde änden hon ger som varkan i väskan nämnen hej ändå kameran sen bröd var tungt och helska kundbröd och börsles på då segar ut när man 22 av hulda räken om mycket som gick kvar här var ju harta hon fäckte svar i sidor sköttes men om du tjådde en liten standel se byt i åde då får du kamer det som gick kvar men det här är visst att det kom en kar här genom Johan som kom och smaka i tro i skäckan direkt tillbaka och kona kaffe i stående brann och gott då väl i värmen sen länge har stått en vartens skogor som kvinnen bakar här var på tunnbröd och halv och kakor i lökten boden någon brann och slut av Alfreds hunda och Johans fru när kakor hopen